Ja, så är framförsland där och tur och vi stannar här vid Hösangaren. Hur så helt och håller Jack vid framförsland? Ja, Jack tålet, akkurat tålet, ja. Och kvärt kunde så väl bättre. Montreal kunde det inte bättre. Det är lätt att säga det nu. Men ta vär så inte bäst omstånd när paddeln. Jag vill vet inte om jag vill göra någon skillnad för det. Tills på tamadan, men ta rätt sekunder blir bättre, ja. Så, när du snackar så ändå framför du först från Asgard, men gos var du medtäckning där? Helt väl, att det kom nästan 20 bättre alltid. Och kom han så jammar till Tour i färgen, kom han tog bara nu har vi ett onka konsert i Asgard nu i färgen. Men vi tackar av så kött som det är att tillbå. Det flår som heter att Tour är ganska balkor som är mera virusmätter ut utan färger än i färgen. Hur har du tagit? Jag tänker att vi gör inte sällan när vi slutar för att fjällmiddel någon. Har vi blivit och fick oss åt med att plattfylla Estrogen. Då gör du nekvä att sända att du inte har skrivit till fjällmiddelarna. Och då kommer man lättliga fjällmiddelarna. Sända en mynd vi och en grein. Så är det per minuter vad det är av. Det gör långt på sju långor. Och i rock nu till er en parser av dig. Annars kan det vara förrän jag inte är och Jesus som i öron. Det kan jag smöra. Är det något särskilt grund till att du inte kontaktar för att filma när alla bär det bevust? Nej. Ta röjande vid att komma fram i följande, att komma i för att filma när. Nu ligger arbeten helt lära stanna och det är som så inte bevust. Vi har bara nek vann att göra. Det är tog värre nya liga av alla stannan. Kvärt är målsättningen för tog att komma då ännu? Vi räknar så att det är blir större och större för fler åhörare, göra bättre flöver och leva som friast av tonlösen. Det är bara framöter och uppöter. Och att landa så har du då rast tvär i det att det är en fjärpare och det kanske flöver som följer dig från land till land. Hur spörs det? Till det är inte löj, men också är det här var först inte löj. Men till det är så välkommen. Det är bara stått lite.